Just nu är det halvtid i Landskrona. Om 2 år är det val igen. Då bestämmer vi gemensamt vilken väg Landskrona ska gå. Men allt för många människor saknar jobb och oroar sig för hur morgondagen ska bli. Vi Landskronabor vet en hel del om det här. Vi har fått bära samhällsomvandlingen på ett sätt som få andra. Men visst är en ljusare framtid möjlig om alla hjälps åt. Den gamla industristaden kan resa sig igen. När otryggheten växer, när utanförskapet blir större och vi ställer människor mot varandra, då smyger osäkerhet och rädsla sig på. Misstänksamhet riskerar breda ut sig och det som en gång var blir hopp också för framtiden. Det är bara trygga människor som vågar möta det enda vi med säkerhet vet om framtiden. Att det blir annorlunda men spännande. Tillsammans kan vi göra Landskrona till något mycket bättre. Till en plats för alla. Både för oss som bor här och för de som förväntas flytta hit. Landskrona kan bättre. Vi vill mer.